Your lips are venomous poison. Rare poison running through my veins. Guitar solo. Tack så mycket. Hello. Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till ännu ett avsnitt av min vlogg. Yay! Det var länge sedan jag spelade in. Men som jag sa på min Facebook, så från och med den här veckan så kommer jag få mer tid till att spela in. Det är awesome! Så ja, för er som önskade vlogg så kommer det ju bli lite oftare nu. By the way, jag kan inte spela gitarr. Jag har ingen aning om hur man gör och så vidare. Men det blir nog bra ändå. Woo! Känner ni igen den här gitarren? Ja, det är Guitar Hero. Ja, har jag. Spännande. Har det hänt något sen senaste gången? Ja, det har du. På det vuxendagiset där jag gick, så var det ju så att de första 6 veckorna så sitter man på en massa lektioner eller föreläsningar eller whatever ni vill kalla det för. Och sen från och med den 7:e veckan fram till den 24:e veckan så går man bara där 2 dagar i veckan. Så det är härligt. Så jag går där bara 2 dagar och vi går 8:30 till 12. Sen måste jag i och för sig vänta en timme på bussen, men ja, sen kommer jag väl hem typ vid 13:15 eller något sånt. Och då har jag fortfarande typ 2,5 timme på mig att spela in innan de andra kommer hem. Idag är det torsdag, så det är därför jag är hemma idag. Har städat stallet, jag har fått besök, jag har städat stallet. Jag håller just nu på att dammsuga hela huset. Ska ju golven torkas och lite sånt. Alltid lika spännande. Vet ni, jag har alltid varit en sån kille som har sagt: åh, jävla töntar som spelar typ Candy Crush, Farmville, allt sånt. Och så självklart börjar jag spel. Där blandar jag ihop mina ord som jag skulle säga. Nej, jag började spela Candy Crush faktiskt. Förlåt, men så är det ibland. Och jag måste säga att spelet i sig självt, horribel, alltså, det, på ett sätt så är det horribel speldesign i det spelet. Och för det andra så är spelet jävligt lamt. Men det finns en fördel med Candy Crush. Det är att det är bra tidsfördriv. Annars så är det helt värdelöst, för det käkar upp ens batteri på telefonen också. Och min mobil hade redan kort batteritid som det var, i och med att den är typ 3 år gammal nu till jul. Så ja, horribel speldesign menar jag att man kan max ha 5 liv. Och försvinner de så måste man antingen vänta i en halvtimme på att man får, för att bara få 1 liv liksom. Eller så måste man fråga vänner om liv. Och jag vägrar skicka spelförfrågan till någon, i och med att jag själv hatar att få spelförfrågningar. Så om man sitter och har ybertråkigt, så spelar man Candy Crush, förlorar på en bana typ 5 gånger, om den är svår. Sen måste man vänta en hel jävla halvtimme. Så den är bra tidsfördriv på ett sätt, men dålig på ett annat. Och den är bara bra tidsfördriv om det inte händer något på sociala medier. Nej. Men apropå julafton, så är det nästa vecka. Det är på tisdag. The fuck? Är det seriöst julafton på tisdag? Oj, jag vet inte. Nej, det ska faktiskt bli roligt på julafton.
tycker jag. Det ska bli trevligt att träffa den där släkten som man inte träffar så ofta och allt sånt. Och visst, alltså jag tycker personligen att julbord är jävligt tråkigt, men alltså så länge man bara äter det 2 gånger om året, det vill säga på julen och på påsken, så är det ju lugnt. Den här webbkameran är efterbliven lite grann, typ någon sekund efter. Det syns extra tydligt när jag pratar och tittar på mig själv för att läpparna är inte i synk med ljudet. Ah. Nej, vad ska ni hitta på julafton? Själv så ska jag på morgonen/förmiddagen till min syrra och hennes familj. Ha lite julfrukost där. Och det ska bli roligt faktiskt. Syrran och hennes familj är awesome faktiskt. De är jävligt awesome. Men sen vid lunch så drar jag hem till min far. Och då ska jag träffa en av mina kusiner och hennes låtsasfarsa. Så ska vi ta en fika och titta på den traditionella Kalle Anka-saken. Ja. Det är ju bara en gång om året, så det är inte så farligt. Det hade varit värre om vi hade behövt se Kalle Anka vid varje högtid. Då hade jag fan dött. Men en gång om året gör inte så mycket. Vad var det med jag tänkte på? Sen lite senare på eftermiddagen så är det julfirande med fars och släkt. Släkten på fars sida. Det ska bli skoj faktiskt, för jag träffar inte dem så väldigt ofta faktiskt. Även om de bara bor cirka 6 mil bort, så blir det inte så ofta ändå. Och det är ju lite tråkigt. För de är ju ändå min släkt liksom. Jag har alldeles för långt hår för att ha headset på mig, för det typ glider ner. Nej, mitt hår är inte rött, by the way. Det är bara ljuset som luras. Mitt hår är typ lite så här ljusbrunt, svart blandning. Något mellanting däremellan. Vänta, jag ska bara ta av mig den här gitarren, för det här axelbandet skär in i nacken på mig. Ja, jag är tillbaka. Som ni själva märker är jag tillbaka. Vet ni vad som är jävligt roligt? Att jag tappar tändaren ur fickan. Nej, det var inte det. Men ni vet Siri, den där funktionen på de lite modernare iPhonerna. Ja. Det är faktiskt jävligt kul att typ trolla henne. Åh, jösses. Vet ni, jag och min polare då, vi satt och hon bara: "Åh, har du Siri? Det har inte jag på min." För hon har typ en iPhone 3 eller något. Men så hon ville ju gärna testa Siri. Så kom vi på en massa random saker att säga till henne. Och jag då, som den clown jag är, Jag öppnade då Siri och sa: "Går inte prata engelska om man är torr i munnen. Det är helt omöjligt." Nej, men jag sa följande: "Siri, search the web for pornhub.com." Och vad gör den där jävla Sirin? Hon söker efter pornhub.com. Vad fan? Jag trodde ju inte det skulle gå. Jag trodde verkligen inte att hon skulle söka på det. Jag tänkte bara trolla lite, men nej, tydligen så sökte hon på det. Så det var ju intressant. Ja. Man kan nog söka vad som helst via Siri.
Jag har gjort en spontan ansökan på Laholms tidning. En tidning som förmodligen håller på att dö ut när som helst, men ett jobb är ju ett jobb. Så jag gjorde spontansök där och lämnade in min CV och tydligen fanns det en tjänst ledig som jag inte visste om. Så vem vet, jag kanske får den och om jag får den så kanske lite mindre tid att spela in och ladda upp tyvärr. Men jag får lön. Lön. Åh, vad underbart det låter. Jag hoppas att jag får det. Jag får fan panik annars. Jag har ju liksom gått journalistik på gymnasiet. Det kan inte vara riktigt min grej, men jag har gått det i alla fall, så det är bra att ha med på CV:t som jag har. Och det här var ju liksom inte att skriva eller något sånt, så det behöver jag inte oroa mig över. Utan det var bara att man skulle sitta och svara i telefon och prata med kunder och sälja annonsplatser till dem. Jag har ingen aning om hur man gör det, men det får man ju lära sig. Den här är tom. Nu blir jag ledsen i ögat. Det var cola i den. Smarrig cola. Jag vet inte. Vet ni vad jag vill ha? Jag vill ha en snowball-mikrofon. Så man kopplar liksom bara in den i USB. Det är typ en sak som är typ rund. Och det är en mikrofon. Kopplar man i den i USB-uttaget. Så kan man bara sitta där och prata. Och jag vill ha en sån. Faktiskt. Då kan jag göra som Game Grumps. Gå nära mikrofonen och säga något. Jag vet inte varför, men jag finner det så roligt när de gör det. Jag vet, jag sa att jag hade slutat prenumerera på Game Grumps så att de blev tråkiga, men nu är de faktiskt roliga igen. Så det är ju härligt. Och jag tycker kemin mellan heter han Dan eller Danny? Jag har hört både och. Men i alla fall, kemin mellan Danny och Aaron är mycket bättre än kemin mellan John och Aaron. För jag tyckte det blev för mycket typ skrik och så med, alltså visst, i början var de så roliga så låg dubbelvikt på golvet och grät och skratt. Men sen efter ett tag så förlorade de gnistan liksom. Och då blev de tråkiga, då blev det bara typ, de blev PewDiePie helt enkelt. Bara satt skrek och vråla. Men kemin mellan Danny och Aaron, det blir inte bara en massa skrik, utan de kan liksom föra en konversation som normala människor. Och Danny verkar vara typ helt fantastisk på alla sätt ungefär. Aaron också för den delen. Men, och sen det här nya Steam Train med då Danny och Ross. Det är också roligt. Jag tänkte, nej, inte Steam-spel. Först så jag undvek att titta på det hur länge som helst. Men nu när jag började titta så insåg jag att det faktiskt var roligt. Ni hörde rätt, jag bryr mig inte ett skit om Steam överhuvudtaget. Jag är typ den enda i min ålder i hela världen som inte bryr mig om Steam överhuvudtaget. We bought too many games, now we got to play them all. So all aboard the Steam train. Choo choo. Apropå choo choo. Eller kan jag inte apropå det? Men jag tyckte bara Choo-choo lät så likt Pikachu. Och Pikachu för oss direkt till Pokémon. Den 27 december. Om ni äger 3DS och äger Pokémon X och Pokémon Y. Så in på eShop den 27 december. För då har de släppt Pokémon Bank och Poketransfer. Så då kan ni lägga över Pokémon från Pokémon X och Y. In i en bank som kan förvara upp till 3000 Pokémon. Och liksom, det är inte helt gratis. Men det man gör är att man betalar 50 kronor om året. 50 kronor om året. Det är ingenting. 50 kronor om året. Är för fan ingenting. Så, om ni vill. Och sen kan man föra över från Black Whiter. Black 2, White 2. Ja, Pokémon Black, White, Black 2, White 2. Kan man föra över rutt
till Pokémon Bank och sen föra in dem i RUT, Pokémon X, Pokémon Y. Så tekniskt sett kan man ta en Pokémon från hela vägen tillbaka från tredje generationen och få den till sina spel i sjätte generationen. Först så gör man den där saken som fanns fjärde generationen där man pluppar in Game Boy Advance-spelet i botten på DS-et. Och sen gjorde du allt det där. Sen kan man föra över från fjärde till femte genom det där korkade minigamet då man skulle skjuta med ett armborst. Skjuta ett bollar med ett armborst. Det minigamet var värdelöst. Men det är ett sätt att föra över. Sen kan ni föra över från femte till sjätte nu då med Pocket Transfer och Pokémon Bank. Så tänk, om ni tränade upp en Blaziken i Pokémon Emerald till exempel, så kan ni få den som ni kämpar så hårt med hela vägen till Pokémon X och Pokémon Y och se den i full 3D action. Men nog babblat om Pokémon nu. Jag vill bara påpeka det att det släpps den 27 december som de avslöjade i gårdagens Nintendo Direct. Apropå gårdagens Nintendo Direct så andra nyheter därifrån i korthet är att Rosalina och hennes sån där stjärnkompis Luma kommer vara en spelbar karaktär i Super Smash Bros. Till Wii U och 3DS. Cranky Kong och jag är inte säker på den andra jag skulle säga, så jag säger bara en. Cranky Kong är spelbar i Donkey Kong Country Tropical Freeze. Det har utannonserats ett nytt Zelda-spel. Det är inte nästa del i Zelda-serien, utan det är bara en spin-off. Och Nintendo samarbetar då med Tecmo Koei, tror jag de heter. Och de har helt enkelt gjort ett spel som för tillfället kallas för Hyrule Warriors. Och de flesta säger, jaha, det är Dynasty Warriors fast med Zelda-karaktärer istället. Jag har aldrig spelat ett Dynasty Warriors-spel i hela mitt liv, så jag har ingen aning. Men det ser så coolt ut. Men om ni tittar på trailern, klaga inte på grafiken, för det är fortfarande spelet är fortfarande i tidig utveckling. Det är typ alfa eller beta fortfarande. Snarare alfa. För till och med jag såg det att grafiken är lite med, men det är ju för att den är i ett tidigt stadie i utvecklingen, så grafiken kommer ju förbättras avsevärt under tiden. Men det ser helt fantastiskt ut. Det gör verkligen det. Alltså, äntligen får man slåss mot extremt många monster samtidigt med Links skills och så vidare. Alltså det ser underbart ut, så det ska jag lätt skaffa när det kommer ut, om jag har råd då alltså. Fanns någon mer nyhet? Ja, det fanns det. Måste bara komma på vad. Ja, det var en ny Mario Kart 8 trailer till exempel, där man fick se att lite nya spelbara karaktärer, tror jag. Ja, de här sedvanliga bebisarna till exempel. Baby Mario, Baby Luigi, Baby Peach. Ja, ni vet. Sen var det någon mer ny, men jag kommer fasen inte ihåg vem. Nej, det står helt still i mitt huvud. Strunt samma. Fanns någon mer nyhet ifrån gårdagens Nintendo Direct? Ja, jag vet att det fanns något mer som jag blev taggad på. Men jag kommer seriöst inte ihåg vad. Och det suger att inte komma ihåg vad. Vänta. Hyrule Warriors, Mario Kart 8 trailer, Rosalina i SSBB. Eller bara SSB menar jag. Vad fasen var det mer? Min hjärna hade stått still. My Nintendo News, hjälp mig. Var är du? Jag kan se alla nyheter här väldigt fort. Här. Ska jag bara gå in på en viss Twitter. Ska vi se. Ja, Donkey Kong Country Tropical Freeze kommer att köras i 1080p, vilket är den högsta HD:n som finns nu för tiden. Sluta retweeta och saker. Funky Kong är med i Donkey Kong Country Tropical Freeze. Ja, just det.
Nu kommer jag på vad det var. Det är ett nytt spel också. Dr. Luigi. Det kommer vara som Dr. Mario fast med Luigi istället. Och så till Wii U då. Jag har aldrig spelat Dr. Mario faktiskt. Har aldrig gjort det. Ja just det. De har gjort en roundup. Så nu ska vi få se på nyheterna. Är ni taggade? Det är jag. By the way, ni kan undra hur det går med en grann etös. Oho! Jag är fortfarande så stolt över den titeln. Jo då, det går bra. Vi är typ bästa vänner redan. Vi blev typ bästa vänner dagen efter vi hade träffats första gången. Ah, dapadapadap. Ja, just det. Ja. Det finns DLC till Wii U-versionen av Sonic Lost World. Jag äger inte det spelet, men jag vill. För att Super Mario Galaxy är mitt favoritspel. Och eller Sonic Lost World liknar det. Så det kommer, trots att många klagar på det, så ser det helt awesome ut. Så det kommer jag skaffa någon gång. Men det finns gratis DLC till det i alla fall. Ena DLCn som finns nu. Det är en Yoshi's Island-inspirerad bana faktiskt. Alltså det är ju kanoner så att Sega och Nintendo gjorde det. Japp, till Sonic Lost World. Sen finns det en andra DLC som tyvärr inte är färdigställd ännu. Men det kommer senare. Ja, Rosalina är med i Mario Kart 8 också. Ja just det, ja. NES. De har släppt något till eShop som heter NES Remix. Och där tar man klassiska banor ifrån spel som var till Nintendo Entertainment System. Men lägger till en twist i dem. Så att de blir mer intressanta och så. Till exempel, man kan spela värld 1, bana 2 ifrån Super Mario Brothers. Fast den är typ vänd åt fel håll. Och sen är man på den här klassiska Donkey Kong-banan. Ni vet när Mario springer där och hoppar över tunnor och ska rädda den där bruden. Men så spelar man som Link istället. Alltså det fanns en massa sånt intressant. Så det var coolt. Det har jag sett. Det har jag pratat om. Det har jag pratat om. Det där är inte intressant. Det där har jag pratat om. Det där är inte intressant. Det kommer ett nytt spel senare som heter Kirby Triple Deluxe. Så om ni gillar Kirby så ska ni lyssna nu. Spelet är en side-scroller. Och ni fattar, 2D side-scroller. Han har en ny förmåga som heter Hypernova. Det är helt enkelt att vid vissa tillfällen kan han typ bara suga in jättestora grejer eller typ allt på skärmen. Och sen finns det ett nytt läge där man kan testa och se vilken copy ability som är starkast helt enkelt. Genom att slåss mot andra spelare. Det där är inte intressant. Det har jag redan pratat om. Okej, det var allt. Nu ska jag sluta prata om tv-spel. Bara en sak till om tv-spel innan jag slutar. Det senaste avsnittet av Telos TVV som jag la upp var avsnitt 11. Jag har 13 avsnitt som är färdiga totalt. Så jag har 2 avsnitt till jag kan ladda upp. Men efter att jag laddat upp det så kommer tyvärr Telos TVV att ta en liten paus. Så förlåt till er som verkligen gillade det, om det nu var någon där ute som verkligen gillade det. Men tyvärr får det gå på en paus för jag har inte mitt Wii hemma just nu. Så det får bli en paus i det spelet. Men var lugna, det är inte dött, det är bara en paus. För jag vill verkligen spela in mer, men som sagt mitt Wii är inte hemma just nu. Så ja, tyvärr, ni får hålla er lite. Som sagt, jag har 2 avsnitt till så vi klarar oss helt enkelt. Men bara så ni vet liksom, så ni inte undrar vad fan som det tog vägen eller om det var dött eller något sånt. Jag beundrar er verkligen om ni har suttit här och lyssnat på mig under hela den här tiden. Då är ni fantastiska. Alltså ni är fantastiska ändå, det är inte det jag menar. Men ni är ännu mer fantastiska om ni åker och lyssnar på mig så här jävla länge. Jag ska försöka att göra fler vloggar.
Låt mig gissa. I början sa jag välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg, eller hur? Förlåt till dig som jag alltid glömmer namnet på. Nej, det var så att jag gjorde en... Jag berättade detta i förra avsnittet också, men ifall ni har glömt så gjorde jag en deal med en påg att om jag börjar säga vlogg istället för vlogg så prenumererar han på mig. Och det ville ju jag, för desto fler prenumeranter desto roligare. Så välkommen tillbaka till ett avsnitt av min vlogg. Och tack för att ni tittade på det här avsnittet av min vlogg. Vi ses nästa gång. Det här är glad och sur, så säger tack för att ni tittade. Hej då. Bye.